Hej och välkommen till en videorecension som handlar om tv-spelet Just Cause 4 till PlayStation 4. Det är ett actionspel utvecklat av Avalanche Studios som finns även till Xbox One och PC. Det är en uppföljare till Just Cause 3 där spelaren tar rollen som Rico Rodriguez som denna gång befinner sig i Solis, ett land som styrs av en legoarmé som kallas Black Hand. Rico har som mål att befria landet från legoarmén som har hjälp av teknologi i olika anläggningar som styr extrema väder. Som i tidigare spel väljer man olika deluppdrag som ska utföras. Vissa går ut på att förstöra baser, hämta information eller befria fångar. Spelet har också olika challenges där spelaren utför olika stunt som ska utföras på olika sätt, som till exempel köra i en viss hastighet på en väg. You look awful. Agua? The Black Hand are casing the village. Does that happen often? Almost never. Maybe somebody attacked their weather base. Yeah. Tools? Gracias. Nytt i Just Cause 4 är spelarens grappling hook som brukar användas att förflytta spelaren snabbare eller greppa fiender, fordon eller byggnader. Har denna nya funktioner med att placera ut ballonger på en fiende eller raketer som kan användas till exempel på fordon som gör att man kör snabbare. Jag fick föregångaren Just Cause 3 av min bror som tyckte inte så mycket om spelet. Jag blev överraskad hur underhållande spelet var och har spenderat mycket tid med detta spel. Just Cause 4 har en intressant handling om ledarna i Black Hand och rebellrörelsen Army of Chaos som Rico också hjälper. Grafiken är bra som har förändrats från föregångaren. Det finns mycket man kan göra i spelet när man väljer olika uppdrag eller bara ser omkring i den öppna världen som är enormt stort och snyggt detaljerat. Jag har haft roligt under första dagarna när spelet lanserades med de första uppdragen och blev överraskad med nya funktioner med grappling hook som är användbar. Jag hade speciellt roligt med en challenge där man ska köra i 160 km i timmen och placerade ut raketer på en buss, och jag klarade det. Efter det fortsatte jag köra bussen med raketerna som blev en galen åktur på vägen. Dessutom är Just Cause 4 mer utmanande med extrema väder som spelar en viktig roll i spelet. Jag ger Just Cause 4 betyget 4 av 5. Det var allt. För mer recensioner, besök min YouTube-kanal eller se följande som visas i slutet av denna video.